En nyhet från AB Garcia är de två nya spöserierna. Det är Spike X och det är Spike Pro. Det här är spön som är särskilt framtagna efter vårt europeiska fiske efter abborre och gös. Och i de här spöserierna så hittar du alla slags modeller. Oavsett om det är så att du gillar att fiska hårdbeten, jig eller vertikalfiska. Det är två serier. Spike X, där spöt har EVA-handtag. Det är 30 tons grafit och det här spöt ligger väldigt bra i pris. Är det så att du är en väldigt kräsen fiskare och du vill ha det absolut bästa, då ska du titta på Spike Pro. Här är det Fuji-rullfäste, det är Fuji-spöringar, det är 36 tons grafit i klingan och korkhandtag. Är du ute efter ett abborre eller gösspö, så kika in på någon av de nya Spike-serierna från AB Garcia.